Då går vi vidare till ärende 11 och det är också svar på en motion som är inlämnad av Per Larsson och Lena Käcke Johansson, Kristdemokraterna. Och gör det möjligt att använda betalkort i all kollektivtrafik i hela länet. Och förslag till beslut är att regionfullmäktige beslutar att avslå motionen. Och jag lämnar ordet fritt och först ut som har begärt ordet till Per Larsson, Kristdemokraterna. Varsågod Per. Tack så mycket för ordförande. Ledamöter, jag vill börja med att tacka så mycket för svaret på motionen, även om jag inte riktigt instämmer med förslaget till beslut. Vi som förtroendevalda har ju uppgiften att fånga upp problem och hinder för våra medborgare och andra som vistas i vårt län. Och se inkonsekvenser i vårt system och kanske föreslå förbättringar. Idag är det möjligt att betala med kort på i princip all kollektivtrafik i vårt län. På express- och landsbygdstrafik, på Östgötapendeln, Kustpilen, spårvagnar i Norrköping, tätortsbussar i Mjölby, Finspång och Åtvidaberg. Så det är enbart på tätortsbussarna i Linköping, Norrköping och Motala som det här inte är möjligt. Och därför föreslår vi ju i den här motionen att ge ett uppdrag till Trafik- och samhällsplaneringsnämnden som är vår kollektivtrafikmyndighet här i Östergötland att införa den här möjligheten. Och göra kortbetalning möjlig på all kollektivtrafik i länet. Vi har ju, står ju begrepp här den 2 mars i regionutvecklingsnämnden att fatta beslut om en ny strategi för besöksnäringen i Östergötland. Och genom att göra det här så betonar vi vikten av besöksnäringen som den snabbast växande näringen i vårt land. Det anställs allt fler människor, det skapas allt fler jobb, det genererar allt större skatteintäkter till vår välfärd, besöksnäringen. I den här strategin finns naturligtvis främst stora övergripande teman och frågor om samordning i länet. Men när vi funderar på de här frågorna måste vi också fundera på vad finns det för små och stora hinder i det praktiska tillvaron för att, som förhindrar en bra besöksnäring. Och det här ser vi som ett sådant hinder. För en tillfällig besökare som kommer till Linköping och Norrköping och Motala att kunna åka kollektivtrafik på ett smidigt sätt. Om man bifaller vår motion så undanröjer man det här hindret och möjliggör ett smidigare färdsätt även för tillfälliga besökare. Majoriteten väljer ju tyvärr att se hinder istället för möjligheter när det gäller den här frågan. Man tror att folk ska överge att använda sina smidiga periodkort eller kort med reskassa för att istället betala ett dyrare pris med sitt betalkort. Den farhågan hyser inte vi. Jag tror att vi skulle kunna klara av att låta oss östgötar som har våra reskassekort eller våra periodkort att fortsätta använda dem och samtidigt ge möjlighet för tillfälliga besökare att betala sin kollektivtrafikresa även i de här tätorterna med sitt betalkort. Så med det så vill jag yrka bifall till våran motion och tacka för ordet. Tack så mycket. Och då går ordet vidare till Göran Gunnarsson, Centerpartiet, och efter honom Jessica Ek, Vänsterpartiet. Varsågod Göran. Tack ordförande fullmäktige. Ja, det är ju så här att när vi börjar komma på sådana här frågor som det verkar som att vi alla kan engagera oss i. Det är väldigt många som anmäler sig. Det finns ju en viss skillnad när vi pratar sjukvård. Då tycker jag vi har, då har vi någon slags behagligt sätt att se på det. Det vill säga vi lyssnar faktiskt på dem som tror jag kan en del om de här frågorna. Men här har vi gärna egna synpunkter på frågor. Jag blir lite förvånad ibland på det här. Låt mig säga så här att vad gäller biljettsystem så finns det nog två frågor som jag får så mycket synpunkter på som ordförande i TSN. Och många förslag är kloka, väldigt kloka. Det är bara det att de kostar mycket mer än de smakar. Det ska ni veta. Det vill säga det måste finnas någon paritet till eller jämförelse mellan vad man får in och vad man kan ha nytta av mot vad det kostar att bygga systemet. Sen är det så att här tar ju då Per
med flera fram ett förslag till det som ska gynna då turismtrafik. Det är inte vår huvuduppgift. Vi måste ha ett fokus i kollektivtrafiken på arbete och studieresor. Sen om vi kan lösa det andra, det är helt okej. Men helt enligt med lagen så är det faktiskt så att man måste alltså ha ett fokus på arbete, studie och serviceresor. Det är det som är det viktiga i sammanhanget. Och min erfarenhet, och då pratar jag inte utifrån personliga uppgifter. När vi åker ut på semester, vi brukar åka mycket kollektivtrafik. Varje gång åker vi kollektivt där vi är. Och det första jag gör, det är inte att gå ner till någon stolp och ställa mig och säga att hur kan jag åka kollektivtrafik här? Och jag tror det är rätt vanligt så numera. Ja, man går ut på nätet och kollar vad är förutsättningen för att åka kollektivt. Och sen så köper man utifrån det så att säga. Jag var senast i London nu och där hade de precis som trafiken. Det fanns inte en möjlighet att betala vare sig kontant eller betalkort på bussarna. Men man fick köpa sitt kort och det gick alldeles utmärkt. Och jag tror att det är rätt vanligt runt om i världen. Det man kan fundera över i den här enskilda frågan, det är ju om nu det här är så angeläget för Kristdemokraterna och tydligen också för fler partier, exempelvis Moderaterna. Varför har inte oppositionens första företrädare i Östgötatrafiken då drivit den frågan i styrelsen direkt? Christian Gustafsson, varför har inte han drivit den här frågan? Man kan ju fundera över det. Det finns inte han här, men i alla fall. Man kan också fråga, varför inte Nisse Gran som sitter i den här församlingen? Varför har inte han drivit den i Östgötatrafiken? Han sitter ju också i den styrelsen. Jag tycker det är lite besvärande att vi får upp sådana detaljer. Jag tycker det är en detaljfråga som vi har på något vis överlämnat, inte ens en gång till TSN. Jag tycker faktiskt att själva det här systemet i sina detaljer, det bör faktiskt vara styrelsen i Östgötatrafiken som hanterar. Men de kan ju fundera över varför har man inte drivit det direkt. Och därmed så yrkar jag bifall till förslaget från regionstyrelsen. Och då är replik begärt av Per Larsson, Kristdemokraterna. Varsågod Per. Tack för det. Ja, det tycks vara så att Göran Gunnarsson och jag har lite olika uppfattningar om vad det är för frågor som är detaljfrågor och vad som är viktiga strategiska frågor. Både för besöksnäring till exempel, men även för oss vanliga östgötar. Det är ju faktiskt så att det finns en hel del människor som inte idag har reskassakort eller periodkort, men som spontant tvingas åka buss ibland, till exempel även i tätorten i Linköping. Även för de människorna skulle det naturligtvis vara möjligt. Så att Göran försöker få det till att vi bara tänker på turismen tycker jag känns lite snett. Sen är det ju som sagt möjligt, det är liksom inte något nytt. Det här finns ju idag. Det finns på, som jag räknade upp tidigare, på all annan kollektivtrafik i länet. Och det finns ju även i stadstrafik på andra håll i vårt land och i andra delar av världen. Så att det är ju inte något tekniskt omöjligt, inte något nytt som man behöver ta fram som kostar enormt mycket pengar. Utan att det här är ju lätt genomförbart. Så att, fortsatt bifall till motionen. Och då genmäler begärt av Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Varsågod Göran. Ja, först och främst är det så som jag säger att vi måste ha ett fokus på vilka är det som vi först och främst ska fokusera på att transportera. Och jag brukar ta det exemplet med den där som skällde ut mig fullständigt genom att säga att jag skulle åka på service med bilen. Och just den dagen skulle han åka kollektivtrafik och det är ju tydligen en viktig resenär för Per Larsson. Jag sa det finns ett annat sätt för dig att åka på. Det finns taxibilar. Vi kan inte ha fokus på den enstaka resenären för då missar vi fokus på de viktigaste med kollektivtrafiken och som vi enligt lagen ska sikta på. Och det är de som har det dagliga resandet. Och jag tror det är oerhört viktigt att vi fokuserar på dem. För övrigt så är det ju så med att det största problemet vi har just nu i kollektivtrafiken vill jag påstå i Östergötland, det är just det här med tidsfaktorn i de stora städerna. Det är det absolut svåraste problemet vi har och därav så måste vi minimera det. Och då är det som hänvisas till i motionssvaret, det är alltså så att det här kan vara en potentiell risk för en att trafiken går ännu saktare. Och då genmäler begärt av Per Larsson. Varsågod Per. Ja, alltså till att börja med då, jag
det här sista som Göran nämner med tidsaspekten, som jag sa i mitt inledande inlägg, så tror ju inte vi att folk som idag reser med sina kort kommer att överge det. För att det kommer ju, skulle ju naturligtvis vara betydligt dyrare att betala en enkel biljett med sitt betalkort än att använda sitt ordinära Östgötatrafikskort. Sen är det naturligtvis så, Göran, att vi framförallt finns till för de som åker buss och till jobb och skola och regelbundet, precis som du säger. Men jag menar, om vi ska gå i någon slags samklang med vad vi håller på med i den här regionen, att vi markerar besöksnäringen som kanske den allra viktigaste näringen och där vi lägger ner mycket tid och har ett fantastiskt bra arbete ihop med våra kommuner och besöksnäringen själva, så känns det som att liksom då säga att det är mindre viktigt, eller att de som nu och då åker buss och skulle då ha möjlighet att betala. Jag menar, vi vill ju få upp kollektivtrafikresandet generellt, och det här är ju ett förslag som vi tror skulle få den konsekvensen. Så att jag tycker att det är viktiga för oss politiker också att kunna se möjligheter och inte bara leta hinder överallt. Och då ett avslutande genmäle begärt av Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Varsågod, Göran. Ordförande, ja, jag tror att det finns viktigare saker vad gäller besöksnäringen att diskutera om ett sätt att hantera det här med bussbiljetter på. Då tror jag det finns fler saker som man behöver diskutera och som kanske till och med är mer angeläget att ta upp. Så att i det fallet, och vi har inte sagt att det är så att de som redan har kort som ska utnyttja systemet, det räcker med att ett antal som inte har för att förstöra så att säga transportmöjligheten eller tidsfaktorn i den här stadstrafiken. Så det är inte alls så att det är just för de här som att man skulle övergå till ett dyrare system. Nej, inte alls. Och med det var det slut på det replikskiftet, och vi återgår till talarlistan. Och ordet är begärt av Jessica Ek, Vänsterpartiet, och efter henne Bengt Nordström, Miljöpartiet. Varsågod, Jessica. Tack så mycket. Från Vänsterpartiets sida så pratar vi mycket om trösklar. Trösklar in i vården, trösklar mellan olika vårdformer. Men det handlar också om trösklar in i kollektivtrafiken. För de som inte har ett kort, för de som kanske reser varje dag men inte besitter kortet, så kan det ibland vara ett stort steg att ta. Vi skulle vilja betrakta alla skötar och tillresta turister eller besökare som potentiella kollektivtrafikresenärer, kanske till och med dagligresenärer. För att göra det så är det viktigt att man lätt och smidigt kommer in i systemet, och därför så vill vi yrka bifall till den här motionen. Och då är ordet begärt av Bengt Nordström, Miljöpartiet, och efter honom Jan-Ove Larsson, Moderaterna. Varsågod, Bengt. Tack så mycket. Jag delar motionärernas problembeskrivning. Vi behöver jobba med att stärka relationen mellan kollektivtrafiken och besöksnäringen. Men när vi kommer till själva förslaget så vill jag yrka bifall till regionstyrelsens förslag om att avslå motionen. Om vi vill göra en dyr investering som riskerar att skapa störningar i stadstrafiken och minska konkurrenskraften för kollektivtrafiken, ja, då ska vi bifalla den här motionen. Men det är ju inte riktigt den vägen vi vill gå. Vi vet att tidsfaktorn är den enskilt viktigaste aspekten när man väljer färdsätt. Ju kortare resa, ju viktigare blir den faktorn. I stadstrafiken är varje minut avgörande. Och vi har, som Göran mycket riktigt sa här nyss, alltså, vi har redan idag problem med att kollektivtrafiken är för långsam i städerna. Så återigen, bifall till regionstyrelsens förslag. Tack för det. Och då ordet begärt av Jan-Ove Larsson, Moderaterna, och efter honom Mikko Månsson, Socialdemokraterna. Varsågod, Jan. Tack för ordförande och ärade fullmäktige. Hur svårt kan det vara? Hur svårt kan det vara? Jag tycker det här är en alldeles, eller jag och Moderaterna tycker det är en alldeles utmärkt motion från Kristdemokraterna, och jag yrkar för vår räkning då bifall till motionen. Hur svårt kan det vara? Jag tror inte det som står i svaret på motionen, bland annat att fördröja trafiken i betydande omfattning och att det kommer vara problem, det kommer vara köer och det kommer ta längre tid. Per Larsson var inne på det, att det är inte avsikten att de här korten, betalkorten som man har, de privata, ska ersätta reskassa.
Det handlar ju om de personer som inte har reskassa och som inte åker i kollektivtrafiken normalt och som kanske besöker oss för studier och arbete, men också, som Kristdemokraterna säger, att besöka kultur, att vara turister och så vidare. Det är nästan så att jag skäms när jag, eller ni får mig att jag ska skämmas när jag använder kollektivtrafiken för någonting annat än arbete och studier. Eller när jag i Oslo åker ut i Kontiki och tittar på den, eller åker till Skansen i Stockholm. Det är inte ett arbete och studier. Priset att betala med betalkort ska naturligtvis vara högre, eller kanske inte väsentligt, men ganska mycket högre än reskassan, så att inte vi som finns här och kan förstå systemet börjar betala med våra betalkort. Utan det är ju de personer som inte förstår vårt system, inte kan det, men vill åka med vår kollektivtrafik istället för att till exempel ta taxi eller komma fram på annat sätt. Vi genomför medborgardialoger. Vi var ute på Mjärdevi Science Park för någon vecka sedan. Bengt var med där. Och jag frågade Lena Miranda som är vd där ute, hur kommer folk ut till er här då som besöker? För ni har väl många besök? Ja, det kommer en hel del besök hit med tåg och annat. De flesta tar taxi för det är svårt med systemet och man vet inte hur man ska betala. De åker till arbete, många av dem. De allra flesta kanske. Sen det här, eftersom du tog upp det här med, alltså du då är det Göran Gunnarsson, med Moderaterna. Ja, vi för det här. Och sen så tog du upp Östgötatrafiken och namngav också vår person där, Christian Gustafsson. Här inne är vi medborgarföreträdare. Politiker i politikens innersta mening. Ett aktiebolag lyder under aktiebolagslagen och har att se till att verka för aktiebolagets bästa efter givna förutsättningar som man fått från sina ägare. Och där kanske man resonerar på ett annat sätt. Kanske har den, som jag tror, villfarelsen att det här kommer förstöra vår kollektivtrafik och det kommer bli köer och bussarna kommer inte komma fram. Men här inne företräder vi medborgarna, företagen och det alla som finns där ute. Och då, hur svårt kan det vara? Jag yrkar återigen bifall till motionen. Den är alldeles utmärkt. Jag ser fram emot att vi ska kunna betala, eller inte vi då kanske, men andra ska kunna betala med betalkort i kollektivtrafiken, även i våra större städer i Östergötland. Tack. Och då är replik begärt utav Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Varsågod, Göran. Ordförande, fullmäktige, det ska bli jättekul att få lägga ut på Facebook att Christian Gustafsson företräder inte befolkningen i Östergötland, länsförbundsordförande hos Moderaterna, för det är ju vad du säger. Han lyder bara under aktiebolagslagen. Snick, snack. Säg som det är. Alltså, ni är inte eniga i frågan. Det är ju det som är sanningen. Men det vill du inte stå här, tillstå här i talarstolen. Jag vill se den dagen. Eller är det så att Christian Gustafsson har drivit den här frågan som första oppositionsföreträdare? Har han drivit frågan om att göra om betalsystemet på det här sättet? Jag måste bara påpeka att det är fel att namnge någon som inte kan gå upp i talarstolen och svara. Däremot så kan man ju fråga efter ett partis inställning eller hur man jobbar, men inte namnge någon. Jag tycker vi påminner oss om det, för att den personen kan inte svara eller göra sig till tals. Förlåt. Så att vi påminner varandra om det. Varsågod, replik Jan-Ove Larsson. Ja, den behöver jag nästan inte, för det som ordförande sa var det jag tänkte säga, att vi ska inte ha en debatt om någon som inte är här. Och då var det slut på det replikskiftet och vi återgår till talarlistan. Och ordet är begärt av Mikko Månsson, Socialdemokraterna, och efter honom Nils-Ingvar Gran, Kristdemokraterna. Varsågod Mikko. Oj, han springer upp för trappan här. Varsågod Mikko. Det är ju inte så ofta jag är här, så jag får försöka de gångerna jag är här. Tack ordförande och fullmäktigekamrater. Nej, men alltså, precis som flera har varit inne på i den här diskussionen, så är det ju så att om vi ska ha folk som vill åka kollektivtrafik som ska pendla till jobb och studier, så handlar det om tidsaspekten. Och förlänger vi tidsaspekten så kommer folk ta bilen istället, och det är inte bra för miljön och absolut inte för att skjuta trafiken, vilket gör att man tappar massor med intäkter. Så det är som, jag vet att Anna kommer att hänvisa till en rapport när hon går upp som de presenterade i Norrköping igår om tidsaspekten.
tänker inte gå in på den för den får man ta själv. Men det visar tydligt varför folk väljer att åka bil istället. Så bifall till regionstyrelsens förslag till beslut. Och då går ordet vidare till Nils-Ingvar Gran, Kristdemokraterna. Och efter honom Anna Larsson, Socialdemokraterna. Varsågod Nils-Ingvar. Tack för ordförande, fullmäktige. Göran Gunnarsson hade ju vänligheten att nämna mitt namn. Och jag är ju här, så jag kan ju svara. Och det är så att när man sitter i Östgötatrafikens styrelse, då ska man ju jobba för bolaget och försöka att lösa alla problem som dyker upp där. Så det är en uppgift som man har där. Och en annan uppgift som man har, det är att lyssna på om Trafik- och samhällsplaneringsnämnden har någon åsikt i någon fråga och något önskemål om någon inriktning. Och då bör man ju naturligtvis öppna det stora örat om något sånt sker. Och så har vi inte upplevt i den här frågan att det har kommit sådana propåer. Och därför så har vi då heller inte drivit den frågan i styrelsen. Och jag tror samma gäller för Christian. Det är en gissning bara, alltså det är inget påstående. Sen när det gäller då själva sakfrågan här då, om tidsfördröjningen, så är det ju så att jag har själv reskassa. Och då måste jag tala om för chauffören vart jag vill. Och så gör han några knapptryckningar när jag håller fram kortet och sen är det klart. Om man då skulle göra samma sak då fast med ett bankkort, att man inte behöver använda koden, så blir det ju processen eller proceduren precis densamma. Att då får man ju säga vart man ska. Chauffören gör knapptryckningar när man håller fram kortet och det tar alltså då samma tid. Sen måste ju utrustningen vara anpassad för det då. Och det kanske då Östgötatrafiken inte har tyckt att det var lönsamt att göra så. Skaffa den apparaturen som behövs. Men om det kommer en framställan från Trafik- och samhällsplaneringsnämnden att nu vill vi ha den här servicen. Ja, då får naturligtvis Östgötatrafikens styrelse lyssna på det örat. Tack så mycket. Och då är replik begärt av Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Varsågod, Göran. Ordförande fullmäktige, jag var tvungen bara att reagera för jag har aldrig varit med om att jag gått till någon chaufför när jag åker i stan med en reskassa. Däremot så går jag till automaten, trycker till en gång och så håller jag fram kortet framför. Det är väl det normala sättet. Det måste vara den del där det är så att säga redan fritt som du talar om. Det vill säga landsbygdstrafiken som man gör så. Men i stan, det tar det inte under tidsutdräkten. Det kan jag tala om för dig, Nisse. Och då är replik begärt av Nils-Ingvar Gran, Kristdemokraterna. Varsågod. Ja, ordförande, det blir ju ingen skillnad på det, utan det är ju så att om man inte behöver gå till chauffören utan det räcker hålla fram kortet och så drar man då en kupong för lokaltrafik, så kan man ju lika gärna göra det då med ett bankkort om man har infört det systemet. Så vad det gäller den tid det tar så är det detsamma. Men däremot måste ju systemet vara anpassat och det kan ju ibland medföra kostnader. Och Östgötatrafiken har kanske inte genomfört det, men det har heller inte kommit någon propå från politiskt beställarhåll att man vill ha det så. Så det är där det klämmer. Viljan handlar om alltså. Tack! Och då går vi vidare på talarlistan och nästa som har begärt ordet är Anna Larsson, Socialdemokraterna, och efter henne Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod Anna. Nej, det kanske inte har kommit några propåer. En annan anledning är väl kanske också att det här är inte ett särskilt bra förslag tyvärr om man skulle vilja öka attraktiviteten för kollektivtrafiken. Som jag har full sympati för att Moderaterna och Kristdemokraterna vill göra. Det här är dock inte vägen fram för det. Jag kan börja med att säga att det som har hänt, som kanske inte jag har sett förut hos Östgötatrafiken, men som faktiskt har skett nu när man har läst förslaget till regionalt trafikförsörjningsprogram, det är ju att man, vad jag vill minnas för första gången, säger att vi måste göra det enklare för människor att köpa biljetter i trafiken. Och det tycker jag är väldigt bra. Att införa betalkort på kollektivtrafiken i våra städer på bussarna skulle bara leda till mer förseningar. Vi har närgranskat framkomlighet, så vi då, jag jobbar med de här frågorna
till vardags. Och när vi tittar på trafiksituationen i Norrköpings kommun och närgranskar det här i de centrala delarna så ser vi en rad framkomlighetsproblem. Men det som alltid hamnar överst på listan är att det tar för lång tid vid hållplatserna. Och en av de generella slutsatser vi drar är stopptider vid hållplatser utgör en stor del av den totala stopptiden och kan ibland förlängas av bland annat ett stort antal påstigande eller extra service till resenärer. Vi som använder kollektivtrafiken till vardags vet att den ofta är mycket långsammare än bilen. Man kan ta ett exempel som jag själv roade mig med, Bergslagsgatan 26 i Marielund. Att ta sig därifrån till Vrinnevi sjukhuset tar enligt tidtabellen 20-34 minuter. Sen får du lägga på att du ska stå vid hållplatsen 5 minuter innan för att bussen kan komma 5 minuter tidigt. Men den kan också komma 5 minuter sent. Så du kan få en resa på 45 minuter. Jämför det med att ta bilen från samma plats som tar 12 minuter. Vi har stora framkomlighetsproblem i våra städer idag. Om vi förlänger stoppen vid hållplatserna så kommer vi få ännu större problem. Ännu färre kommer att åka kollektivtrafik. Fler bilar kommer att proppa igen våra städer. Det är det vi ser framför oss. Därför vill jag yrka bifall till styrelsens förslag på beslut. Och då går vi vidare. Då är replik begärt av Jan-Ove Larsson, Moderaterna. Varsågod. Ska passa på att säga att vi har en upphittad telefon här framme. Ja. Ja, tack. Får jag bara säga till Anna Larsson. Ja, men lägg inte skulden på dagens problem att kollektivtrafiken inte kommer fram på framtida betalkort. De finns ju inte. Utan man måste ju ta i problemet med att bussarna och andra färdmedel inte kommer fram genom att försöka. Det görs förträngningar, det görs gupp, det görs hastighetsförändringar och så. Då måste man ju ta i de problemen som är problemen för att kollektivtrafiken inte kommer fram idag. Och jag tror inte, om man införde betalkorten, att det då är betalkorten som kommer vara problemet. Utan det kommer vara de kvarstående problemen för de problem som är problem idag. Och då är replik begärt av Anna Larsson, Socialdemokraterna. Varsågod Anna. Ett stort problem med hastigheten för kollektivtrafiken i våra städer är den tid det tar att stanna vid hållplatsen. Inför vi betalkort så kommer den tiden att förlängas och vi kommer att få ännu större problem. Vi har många andra framkomlighetsproblem att jobba med. Det gör den första att skriva under på. Men att införa åtgärder som förlänger tiderna som vi redan har, det tycker inte jag är ett bra förslag. Och då genmäler begärt utav Jan-Ove Larsson. Varsågod. Det vore ju intressant. Alltså, du och ni påstår att det kommer ta längre tid. Och vi säger, hur svårt kan det vara? Vi tror inte att det kommer vara ett stort problem med betalkort. Det borde ju finnas någon form av forskning eller annat. Alltså, vi har ju sagt nu när vi har blivit en riktig region att vi också ska titta på vetenskap när det gäller andra områden än sjukvården och det området. Jag är alldeles övertygad om att det finns studier eller det finns tankar och så vidare. Vi kanske skulle från regionen faktiskt begära få någon form av spaning på vad det skulle innebära om man hade betalkort. Som där kostnaden ska vara större för att åka kollektivtrafiken än med vanlig reskassa. Ni säger det blir värre, vi säger det tror vi inte på. Och då ett avslutande genmäle begärt av Anna Larsson, Socialdemokraterna. Varsågod Anna. Ut och testa själv, Jan-Ove Larsson. Åk pendeltåget, testa hur lång tid det tar. Klocka dig när du flashar med ditt reskassekort mot maskinen jämfört med att lösa en biljett i automaten. Du kommer att ha svaret själv. Varsågod, tips från coachen. Och med det var det slut på det replikskiftet och vi återgår till talarlistan. Och ordet begärt av Emil Broberg, Vänsterpartiet, och efter honom Alexander Höglund, Liberalerna. Varsågod Emil. Tack för det, ordförande och fullmäktigeledamöter. Alltså det är fascinerande. Jag hade inte en tanke på att gå upp i den här debatten när jag gick hit idag. Jag ska bara, nu lyssnar vi på Emil, för nu pågår det väldigt mycket surr här inne. Ursäkta Emil, jag vill bara att alla ska vara koncentrerade på vad du säger för något. Så vi ber om tystnad och så lyssnar vi på Emil. Tack!
Ja, tack för det. Nu sitter jag här. Nu kommer alla lyssna extra mycket för att se vad jag har för spännande att säga då. Eftersom att jag precis började med att säga att jag inte tänkte säga någonting, men känner mig manad att göra det, så att jag förstår att surret sprider sig då, att nu kommer det nog inte så mycket bra här. En kort reflektion är ju att när det är, utifrån mitt perspektiv, stora frågor som handlar om hur ska vi leda och styra sjukvården, då är debatten liksom rätt så stillsam. Men när det kommer till hur ska vi betala våra bussbiljetter, då jävla smäller det liksom. Då är det dagens längsta talarlista. Men det är klart att det engagerar, för att det rör ju liksom vardagslivet på ett enkelt och klart sätt för väldigt många av våra medborgare. Och jag ska också säga, det är så sällan man får möjlighet att gå upp och säga att jag tycker att Kristdemokraterna och Moderaterna tycker något bra, så att det ska man ju också passa på att göra när de gör det. Jag tycker den här motionen från Kristdemokraterna, den är väl bra. Den visar ju på att man kan göra annorlunda, det finns sätt att lösa det på. Det jag är förvånad över de styrande partiernas liksom totala ovilja att faktiskt se vilka möjligheter som finns till att underlätta och förbättra möjligheterna till att resa kollektivt. Alltså, jag tror att det var Göran Gunnarsson som var uppe och hänvisade till London innan, men jag vet inte om när han var där senast, men sedan 2012 i alla fall så kan man gå på vilken buss som helst i Londons kollektivtrafik, blippa sitt kontokort, det tar lika fort på samma sätt, samma kostnad som man har sitt blå Oyster-card. Ingen skillnad. Man kan betala med Visa, Mastercard, Maestro, American Express. Har man något annat kort, ja, då måste man köpa sitt Oyster-card. Och sen 2 år senare så införde man det här inom hela kollektivtrafiken i London. Det går lika snabbt att blippa det här, eftersom att det finns ju begränsningar då. Belopp under 200 kronor så kan man då ha speciella apparater som man inte behöver knappa någon kod på och så vidare. Så det går lika fort. Det är bara en total ovilja att bifalla den här motionen som faktiskt skulle underlätta, inte bara för turister utan för de som åker då och då, som får för sig, jag ska ner och ta ett glas vin på stan, jag ska gå på bio, jag vill inte ta bilen, det är taskigt väder, jag har inte min reskassa hemma och det är liksom 5 kilometer till affären och 200 meter till busshållplatsen. Då går jag inte till affären och köper en reskassa för att sen gå till busshållplatsen, utan då tar jag bilen och därmed så gör man det ju svårt att resa. Alltså, visa lite ödmjukhet, ta tillbaka Kristdemokraternas motion, titta på de system som faktiskt finns istället för att säga att det här kommer ta så lång tid att göra det, att det blir förseningar och försämringar. Jag reser med buss till och från jobbet varje dag och det går enkelt och smidigt med de här betalkorten, men hade vi bara en annan automat, eller med reskassikorten, hade vi bara en annan automat skulle jag lika gärna kunna använda bankkortet. På samma sätt, lika fort. Var inte så stelbenta, utan liksom bifall till Kristdemokraternas motion. Tack. Och då är replik begärt. Då var replik begärt utav Emil, eller inte Emil Broberg, utan Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Ordförande, fullmäktige. Ja, vi ska väl inte hålla på med Oyster och London, men jag vill bara nämna att jag var 26 december till den 3 januari och blev faktiskt nekad det här, och även utav en värld som stod utanför som berättade för mig att det är inte möjligt att på något annat sätt än att använda det här kortet, det som deras eget kort så att säga. Så därav så, det är min erfarenhet. Men vad jag ville säga är att vi skriver faktiskt i det här motionssvaret att det nya system som vi har kommer att gå att använda, men det handlar om att gå före, att beskriva ett annat system. Det är det som vi är emot, men det kommer att gå att använda. Om du läser på i svaret så finns det att det drivs nationella projekt för att skapa standards och att våra system är förberedda för. Så när det här är klart, då kommer vi också att gå in i system. Men det handlar lite om att handskas med pengar på ett varsamt sätt. Att gå in i nationella system, att göra det i lagom tid när så att säga, det är naturligt att vi går över till ett nytt system. Då sparar man pengar och man är varsam om pengarna i vårt system. Och då genmäler begärt av Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod Emil. Jag ska nog tillstå att jag blir smått förvirrad av argumentationen, för vi har hört person för person som har varit uppe från majoriteten och sagt det kommer ta sån tid att betala med kort, så det kan vi inte göra. Bussarna kommer bli försenade, det kommer bli sämre kvalitet. Och nu står Göran Gunnarsson och säger så här, jo men vi väntar bara på att rätt system ska komma, så kommer vi införa det. Alltså, ja, vad är problemet? Alltså, jag...
Jag blir faktiskt riktigt, riktigt förvirrad. Är det en tidsaspekt som gör att ni inte vill införa det? Eller är det att tekniken inte, alltså att ni uppfattar att tekniken inte finns? Eller är det bara en ovilja? Nej, men det, ordförande, det är ju alltså så att det kommer en teknik där man kommer att kunna använda, och det säger vi i motionssvaret. Om du läser motionssvaret så säger vi det. Men det är för närvarande som vi inte kan göra det. Det står i motionssvaret. Läs det. Och då avslutande genmäle till Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod. Jag drar nog ändå slutsatsen om att det är en klar ovilja att bifalla Kristdemokraternas motion som är grunden till det här. Jag tror att lösningarna finns ju på andra håll. Man har det likadant i London. Jag läste en rapport precis. Det var det som föranledde mig att gå upp. Hur man beskrev hur man har infört det i London. Man har infört det i Sankt Petersburg. Göran är ju intresserad av att åka österut ofta, vet jag. Så att åk till Sankt Petersburg och studera det där. Och på andra håll där man inför det. Det finns ju möjligheten. Ni tar den inte, utan kommer med ju liksom väldigt dubbla budskap, vilket gör mig lite konfunderad. Tack. Och då var det slut på det replikskiftet och vi återgår till talarlistan. Och Alexander Höglund, Liberalerna, står på tur och efter honom Nils Ingvar Gran, Kristdemokraterna. Varsågod Alexander. Tackar. Ordförande, fullmäktige, det här var en debatt som engagerade många, märker vi. Visst är det viktigt med en besöksnäring som stöttas av kollektivtrafiken. Därav blev också det ett insatsområde i TSNs verksamhetsplan som nu är antagen till det här året. Jag ställer mig dock tvekande till om den här motionen och den intentionen som den innehåller är rätt sätt att stötta besöksnäringen på. Jag vill dock komplettera upp debatten lite grann, för det låter ju som att det skulle vara ett himla bök och ett himla stök att resa i våra tätorter här i länet, såvida man inte har ett förladdat kollektivtrafikskort med reskassa. Men riktigt så är det ju inte, för de flesta har ju faktiskt mobilen med sig idag, och just i våra tätorter kan vi ju nyttja dem till att köpa enkelbiljetter. Så de där 5 kilometerna till en affär som de nämnde får ladda på reskortet. Så behöver verkligheten inte se ut. Det räcker med att ta upp mobilen i fickan och köpa biljetten. Så ja, jag ville helt enkelt tillföra den aspekten. Att helt förlegade är vi inte, utan digitaliseringen har nått fram även inom Östgötatrafiken. Och med det vill jag yrka bifall till regionstyrelsens förslag. Tack. Och då går ordet vidare till Nils Ingvar Gran, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack ordförande. Det borde väl egentligen varit en replik till Anna Larsson, och det var när hon sa jämför, prova med reskassa, prova och köp med kortet, nu så får du se skillnaden. Ja, den skillnaden känner vi till, och det är ingen som är intresserad av att man ska använda kortet och behöva slå sin kod och vänta på att det blir kontakt med banken och så. Det systemet är det ingen som vill ha, utan det handlar om är ju det här, om man kan lösa det genom att bara använda kortet på samma sätt som man använder reskassan. Det är ju det som den här motionen handlar om. Så att därför så kan vi inte jämföra med det nu. Därför att nu måste man använda koden och då tar det ju tid. Så det funkar ju inte. Tack. Och då är replik begärt av Anna Larsson, Socialdemokraterna. Varsågod Anna. Fast nu är det ju precis de systemen ni hänvisar till i motionen. Det går på pendeltåget, det går på spårvagnen som ju för övrigt sett släpper på folk i alla ändar, vilket ju inte är samma sak som tätortsbussarna i Linköping. Så ni hänvisar ju till ett befintligt system som tar längre tid, och det är klart att det är kontraproduktivt mot restiderna. Och då genmäler begärt utan Nils Ingvar Gran. Varsågod Nils Ingvar. Men då är det i så fall en missuppfattning av vad vi är ute efter. Vi är ute efter för att man kan använda bankkortet på samma sätt som man använder reskassan. Alltså inte behöva använda någon kod, för det är liksom det handlar om. För att man ska stå i stan och slå koder när man köper biljett. Det funkar inte, så det är inte det som är det. Och då ett avslutande genmäle till Anna Larsson. Varsågod Anna. Ja, det jag har hört är ju, hur svårt kan det vara? Om det funkar på pendeltågen, varför funkar det inte på bussarna? Och då förklarar jag varför det inte funkar på bussarna. Och det är befintligt system ni hänvisar till i er motion. Och då var det slut på det replikskiftet. Och det är också tom på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse denna debatt för avslutad. Ja.
Och då föreligger det två förslag till beslut. Det är bifall till regionstyrelsens förslag. Och det är yrkat på av Göran Gunnarsson, Centerpartiet, Bengt Nordström, Miljöpartiet, Mikko Månsson, Socialdemokraterna, Anna Larsson, Socialdemokraterna och Alexander Höglund, Liberalerna. Sen är det också ett avslag på regionstyrelsens förslag som är yrkat på av Per Larsson, Kristdemokraterna, Jessica Ek, Vänsterpartiet, Jan-Ove Larsson, Moderaterna och Emil Broberg, Vänsterpartiet. Och jag frågar regionfullmäktige om förslagen när de är rätt uppfattade. Nej, det blir avslag till regionstyrelsens förslag till förmån för ett bifall på motionen. Men vi prövar ju regionstyrelsens förslag och det har ju ni yrkat avslag på till förmån för motionen. Och jag tittar runt och Per Larsson nickar. Och då frågar jag regionfullmäktige om det är mig rätt uppfattat. Och då tänkte jag ställa bifall till regionstyrelsens förslag mot avslag till regionstyrelsens förslag. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan godkänna den propositionsordningen. Och då frågar jag regionfullmäktige om vi kan bifalla regionstyrelsens förslag. Avslås detsamma? Jag finner att regionfullmäktige har beslutat i enlighet med regionstyrelsens förslag. Och reservation. Och jag tycker att det var bra att frågeställningen ändå kom upp nu, för det är svårt. När det är en motion som regionstyrelsen vill avslå, då blir det ju tvärtom när ni ska ta ställning. För vi tar ju ställning till förslaget som regionstyrelsen tar fram, avslag eller bifall. Och vill man då ställa sig bakom motionen så blir det ju avslag till regionstyrelsens förslag, eftersom förslaget är att avslå motionen. Och det här är inte enkelt, men jag försöker underlätta med att vi tar inte ställning till motionen, för det är inte det, utan det blir egentligen till regionstyrelsens förslag. Så att det gäller att vara med, men jag tyckte ändå det var bra att vi fick tydliggöra det här och nu. Så vi får vara vakna där och hjälpas åt så det blir rätt. Annars hoppas jag också att Peder knuffar lite på mig här från sidan.